Idag ska jag krossa era låtar som ni har skickat till mig. Tack så jättemycket för alla bidrag. Idag kommer ni ångra er. För nu ska jag ta in era låtar i FL Studio och göra det som ni borde ha gjort med dem. Nu fucking kör vi. Okej, första låten är David och Antons låt Trash. Okej, fett svängigt, fett hårt, gillar basgången mycket. Negativ sak, det är för lite krisp. Men som tur är så har jag en lösning och den låter så här. Fett, nästa låt. Nästa låt är från David Willebrandt och han skickar alltså in Martin Morning Remix. Mycket spännande. Fett, skönt, okej. Riktigt gött flow, riktigt nice. Goa trummor, negativ sak. För lite krisp. Men som tur är så har jag en lösning här. Oh, yeah. Nästa låt. Nästa låt är från Daya och heter New. Det är riktigt så att man bara, jävligt gungigt, jävligt nice på det sättet. Negativ sak, lite för lite krisp. Men som tur är så har jag en lösning på det. Det är helt fantastiskt. Nästa låt. Nästa låt är från DJ Stockis, tror jag du vill kalla det i alla fall. Och det är alltså Karlsjö diss track. Det här är mitt första diss track någonsin, så det är väldigt spännande att lyssna på det. Jag känner mig hedrad. Ja du Karlsjö, den här låten har jag gjort alldeles för dig. Och jag tycker du borde ta lärdom av den. Jävla smålänning. Med kärlek till dig DJ Stockis. Jävligt sick bars, jävligt sick beat. Negativ sak bara, det är för lite krisp. Men lugn, jag har såklart en lösning på detta. Men det är gött alltså. Nästa låt. Nästa låt kommer från Ella Kia HD2 frågetecken. GKDT heter den. Kemifri vet, är så tjock, borde kalla dig det. Alla borde tycka du ska färdighet. Shit, alltså man känner verkligen så här: wow, den här talar till mig. Det är real, det är det jag försöker säga. Det var ju bara det här att det var lite för lite krisp. Så jag har självklart en lösning på det. Nästa låt. Nästa låt är från Molta som heter Cocaine Boy. Boy, I don't even like you. This is a instrumental. Boy, boy, boy. Cocaine in my house. Det här är jävligt spännande alltså. Jag gillar verkligen budskapet. Och man får verkligen den här Colombia knarkos-viben liksom. Det var bara en sak som saknades. Och det var krispet. Det var krispet alltså. Men, inga problem. Boy, boy, nästa låt. Nästa låt är från Sebastian Tadros och heter Proud. Sebastian Tadros är liksom en riktig artist och en youtuber med mycket mer subs än vad jag har. Så det är väldigt kul att han kollar på min kanal. Men på min kanal är alla lika mycket värda. Så du kommer också ångra dig Sebastian. Men i alla fall, vi tar och lyssnar. Fett bra, fett gött swing, good vibes liksom. Och texten, väldigt gripande, man vill gråta va. Men, det var alldeles för lite krisp. Men det är inga problem, för jag har en lösning. Jag tänker att man kör så snöskoter samtidigt. Dang, nästa låt. Och den är från Sweet Bouncers och heter Try to be good. Vi lyssnar.
är riktigt såhär, det är riktigt gungigt, riktigt studsigt. Lite skidbackekänsla över det. Vad du dock saknar är crisp Sweet Bouncers. Crisp. Men lugn Elias, jag har en lösning. Fett skönt. Nästa låt som kommer från xd@telia.com, och jag måste bara säga jävligt bra e-mail alltså. Men jag antar att du kallar det XD då eller? Du skrev inget artistnamn så ja, nu får det vara så. Här kommer XD med No Rice. Mama told me, hey, not to release gas. Mama, 1859 centimeters, see rice. Wow, gillar verkligen hur beatet och rappen sitter ihop. Riktigt bra jobbat med alla sådana aspekter va? Men det saknas Chris. Så jag löste ju det såklart. Nej, det är helt sjukt alltså. Nästa låt. Nu har vi kommit in på den sista låten. Och jag vet vad du tänker. Va? Inte min låt med? Varför inte min låt med för? Ja, förmodligen för att du inte har mejlat den till mig. Eller misslyckats med att bifoga den i mejlet. Men i alla fall, vi lyssnar på Joelito Music med bästa låten. Riktigt nice vibes, riktigt somrigt, riktigt så här, köpa GB-glass. Det är en liten grej bara jag har tänkt på och det är, mannen det är för lite crisp okej? Men ta det piano, för jag har en lösning här va. Fett, skönt. Det var alla låtar jag hade fått in. Tack så jättemycket för att ni har skickat in. Fortsätt skicka in till mejlen där. Jag vet inte när jag kommer göra en sån här video nästa gång. Men skicka in dem så har jag dem. Så får vi se när uppföljningen till den här videon kommer. Men den kommer nog någon gång här framöver, gissar jag på. Fan vilket dåligt besked. Ja, det kommer här någon gång framöver. Men tryck på like om du tyckte att det var fett. Prenumerera om du är ny. Det kommer fler sick förbättringar snart uppe på kanalen. Vill ni se alla mina gamla, tryck på spellistan som dyker upp där nu. Om ni inte redan har gjort det. Följ mig på Instagram. Och ha en jävligt bra dag. Och dra åt helvete också. Ska ni göra tycker jag. Så. Tryck.